I den här videon så ska vi prata lite om varför just VIP passar dig som konsult riktigt bra. Väldigt många av våra medlemmar är just konsulter och tittar man på utvecklingen i samhället så är det ju lite dit vi går när det gäller småföretagare överlag. Men för att svara på den frågan så ska jag måla upp en liten bild här och ta er igenom ganska många varför. Just för att du ska känna en trygghet i att VIP kommer vara din bästa kompis på måndag morgon. För någonstans är det så här. Tittar vi på alltså att vara egenföretagare idag eller konsult överlag. Det betyder väldigt många gånger att man ska sitta på otroligt många stolar. Inte nog med att du ska ha koll på liksom allt det ekonomiska, allt det juridiska. Så finns det andra saker när vi tittar på tillväxtspåret som är det vi ska prata om. Först och främst så har du ju någonting som vi stöter på ofta. Det är ju att jag är konsult, jag säljer inte utan jag får mina jobb via rekommendationer eller via diverse nätverk. Och det är jättebra, jag tycker det är fantastiskt när jag hör sånt. För det betyder att man har gjort ett bra jobb och att man är betrodd på marknaden. Problematiken med den retoriken det är att vi hela tiden ser till att lägga ansvaret på tillväxten där ute. Det är ingenting som jag själv har kontroll över utan det blir hela tiden beroende på att mina kunder eller att mina nätverk hela tiden producerar rekommendationer. Och med det här så spelar vi lite rysk roulette med verksamheten. Och när vi sitter i såna här dialoger då blir det väldigt lätt att gå i försvar och tänka att det är antingen eller som gäller. Och vad vi brukar prata om då det är det här att vi har ju väldigt många olika stadier av företagande. Vi har de som är otroligt etablerade. De får rekommendationer efter rekommendationer. Det är dit alla vill komma. Men sanningen är den att det är inte så många som är där. Och är du en av dem som inte har en precis fullknökad kalender från januari till december, då ska du fortsätta att titta på den här videon. För så här är det. Som konsult ur ett tillväxtperspektiv så har vi många saker att ta hänsyn till. Försäljning, det är allt från hur vi bokar möten till presentationer och sen driver vidare affärerna som gäller. Tittar vi på prospekteringen så har det väldigt ofta att göra med nätverk, det är rekommendationer och sen olika verktyg som jag snart ska gå in på. Och sen handlar det ju självklart om att bygga ett brand på marknaden och få marknaden att lära känna en. Och här är en av de stora anledningarna till varför VIP skulle kunna bli ett fantastiskt verktyg för dig. Och det har att göra med att det finns så många möjligheter idag, så många processer idag som du som konsult kan sätta igång. Som kan arbeta för dig när du fysiskt inte har möjlighet att göra det själv. Därför någonstans är det ju så här att din tid är det du säljer. Jag brukar säga det att vi säljer alltid någonting. En läkare säljer hälsa. Advokater säljer åsikter och fakta förhoppningsvis. Och konsulter säljer sina timmar. Och hur det än är så har vi 8 timmar varje dag. Det ska säljas 160 timmar i månaden för konsulter generellt. Och då är det så att då finns det vissa ingredienser här på VIP-plattformen som du verkligen skulle kunna ha stor nytta utav. Och det är de två sakerna som är egentligen våra, vad ska man säga, det vi frontar mest. Och det är story selling och det är social selling. Men vi börjar lite längre bak på det. För det första, när det gäller prospekteringen så ingår det en 12 månaders licens ifrån LimeGo. Och LimeGo det är ett fantastiskt CRM-verktyg. Varför det är bra att använda det, det är för att när du har varit ute på en väldigt massa kundbesök och du har massa kunder, då är det ganska skönt att ha allting samlat på ett ställe. Och får inte gå in på djupet för mycket på själva produkten där, så skulle jag bara vilja säga att där har du namn och nummer till närmare 1 miljon företag och det uppdateras 24 varje dygn. Så det är ett otroligt kraftfullt verktyg. Och här på plattformen så kan du faktiskt hitta hur du gör ringlister och du kan sortera på allt ifrån region och kommun till ner på gräsrotsnivå mer eller mindre. Så det är ett riktigt, riktigt bra verktyg. Men sen då så är det ju så här att när det kommer till story selling, varför det är så otroligt kraftfullt och varför det kan vara din bästa vän att lära dig.
Det har att göra med att idag så finns det hur, alltså konkurrens, det är någonting som vi alla står, har framför oss. Och vi kan tackla den på olika sätt. Och ett sätt för att snabbt bygga en relation där ute på marknaden, det är att ha en riktigt bra och säljande story. Poängen med storytelling är att det känns inte som försäljning. Det upplevs inte från mottagaren som att du försöker sälja på dem någonting. Jag personligen coachar en hel del konsulter själv, och är det någonting som blir många gånger en aha-upplevelse, det är att de upplever att när de bokar möten eller när de är ute på presentationer, så känner de att de har fantastiska dialoger med kunderna eller prospekten då i det här fallet, och de känner inte att de kränger på dem saker. Och det här är precis det storytelling handlar om. Vi tacklar inte människor head on med en produkt och säger här, köp, köp, köp. Utan vi involverar dem på en resa. När den är satt, då har vi någonting som kallas för social selling. Och det här är ett otroligt kraftfullt verktyg. Det finns många teorier kring detta också, självklart. Men som konsult så är det faktiskt så att om du lyfter över då din story i de olika sociala medierna, då kan du sätta igång processer som gör att ditt varumärke får jobba för dig. För ett typiskt år för en konsult, det är att det går upp och ner, upp och ner, upp och ner i timmar. Vi har jättemycket att göra och sen blir det ingenting, och då får man jobba jättemycket för att få mycket att göra igen, och så håller det på så här. Vad du ska tänka dig att VIP kan göra för dig med rätt användning, det är att du kan jämna ut de här topparna. Och det är en av de stora anledningarna till att väldigt många, flera hundra konsulter, har valt att gå med i VIP. För de är trötta på det här livet. De vill ha kontroll och de vill känna att de äger bollen i alla läger. Så skulle du vilja veta lite mer om hur du kan använda VIP, kontakta någon av våra brand ambassadors, så ser vi till att ta ett 30 minuter möte, och så ska vi förklara lite mer på djupet hur du kan applicera just din verksamhet i de här olika verktygen. Ha det riktigt bra nu. Mm.